Vi har stor anledning att fundera ganska mycket kring syftet med rättsliga påföljder. För att en rättslig påföljd är ju ett tvång som utövas mot en annan människa. Och när det offentliga utsätter någon för tvång så måste vi vara säkra på att syftet är korrekt. En rättslig påföljd kallar vi till vardags ofta för straff. Alltså, ni har sett det här flera gånger, vi säger straffskalan exempelvis. Och det kan ju föranleda en viss tanke om syftet med en påföljd, att någon ska bestraffas för någonting. Och om man kan säga att syftet har förändrats. Förr så, i alla fall jag känner när jag hör det här begreppet straff, då känner jag att det har lite med vedergällning att göra. Alltså hämnd, någon ska straffas för dess beteende. Det kanske inte är så alla upplever begreppet straff, och i så fall är det ju helt oproblematiskt att använda det. Jag tycker att det är lättare att använda rättslig påföljd som begrepp än straff. Det har att göra med att jag mer tycker att den definition av syftet, eller det syfte som ofta idag beskrivs när vi pratar om rättsliga påföljder, det är inte vedergällning eller hämnd, utan i första hand, det kan det ju också vara, det kanske det kan vara för den drabbade, kan det kännas som en vedergällning. Men syftet i samhällsfunktion, om man säger så, definieras ofta inte idag som vedergällning, utan som ett preventivt syfte, alltså framåt syftande. Se till så att det här inte händer igen på något sätt, förebyggande arbete. Och på så sätt skydda allmänheten mot vidare kriminalitet. Och då kan man dela in det här preventiva arbetet i individualpreventivt och allmänpreventivt. Om vi börjar då med det individualpreventiva så är det för att avskräcka den aktuella brottslingen från att begå nya brott. Alltså, när du har fått ditt straff så ska du veta hur det känns, och därför ska du inte vilja göra det igen. Så kan man säga att det individualpreventiva syftet ser ut. Det allmänpreventiva syftet är att avskräcka allmänheten, alltså visa upp att detta kan hända om ni gör ditten och datten, och på så sätt få oss att känna att det här vill vi inte göra. Man kan säga att man höjer den allmänna moralen i samhället genom att hota med ett visst straff, eller ja, en viss rättslig påföljd, som jag hellre väljer att säga. Vad ni tycker om syftet med rättslig påföljd, det är helt upp till er. Och som sagt, det kan variera beroende på vad man själv har för part i en viss situation eller så. Själv försöker jag att säga rättsliga påföljder istället för straff, men det blir ganska ofta att jag använder begreppet straff. Och det kanske inte är problematiskt. Det kanske bara är jag som definierar eller som tolkar ihop begreppet straff med vedergällning. Men i vilket fall som helst så är det lite i de här banorna ni kan resonera när ni funderar kring syftet med de här rättsliga påföljderna.